Jag har just rageat totalt. Jag körde just Wii, Mario. Jag kände, nej, jag måste verkligen ragea. Så därför tänkte jag så här, varför inte spela in med den här skivan. Som ni ser. Wall-E-spelet. Det är helt hackigt, det går inte ens att spela, det går inte ens att sätta på utan att det går ut. Så jag frågade mamma så här, ska jag spara det här? Och då sa hon, nej, det kan jag slänga det. Då frågade jag, kan jag inte få bryta det istället? För jag var så himla förbannad. Sedan så frågade jag så här, då så sa hon visst. Frågade jag också, ska jag spara fodralet? Då sa hon nej. Då tänkte jag så här, ja, då bryter jag både skivan och fodralet. Så ni ser, här är skivan. Kan inte se mycket hackigt. Där, men den ska vi bryta sen. Men den ska i alla fall bryta den här fodralet. Så. Alltså det går typ inte. Fy fan. Testa aldrig detta hemma. Jag lovar er, ni kommer ångra er. Herregud, kan jag bara få knäcka skiten då? Ja. Det var i alla fall det fodralet. Nu till skivan. Det var den skivan. Tack för att ni har kollat. Testa aldrig det där hemma. Hej då.